Jag heter Jenny Rixén och jag skulle beskriva mig som en nyfiken och tekniskt intresserad person som gärna lär mig nya saker och träffar nya människor. Jag har jobbat länge inom mode och modedesigner och jag har väl känt i många år att jag vill ha en annan vinkling på det. Dels inom den tekniska aspekten som jag tycker är väldigt rolig, men också min nyfikenhet inom från användarens perspektiv. Att det inte bara handlar om att leverera produkter och sälj, utan jag är ute efter den djupare förståelsen. Jag tycker det är spännande. Och då började jag leta för det är några år sedan nu, 5 år sedan kanske. Och då var väl inte UX riktigt lika utbrett. Det fanns och det började gro en tanke då att det verkade spännande. Och sen gick det något år och så läste jag på mer och mer och så passade det bra in sen i livet. Så då tänkte jag testar. Min bild av UX nu ett år in i utbildningen har ändrats på det sättet att det är mycket bredare än vad jag trodde. Jag trodde väl mer att jag förstod att det handlar om användarens perspektiv, men det är ju ännu mer det än vad jag trodde. Och det är väl kanske också för att det är det som jag tycker är spännande. Så det är mindre det visuella och mer allting annat under huven egentligen som har breddats. Det som jag tycker utmärker en bra UX-designer, det är väl att man är nyfiken och att man kan vara objektiv. Att man inte bara propsar på saker man själv tycker är snyggt eller som har funkat innan eller som har funkat i andra projekt, utan att man kan se projekten och kunderna lite utifrån. Och nyfikenheten som sagt, tror jag. Och en vilja att lära sig. För det finns mycket att lära sig och det finns många aspekter. Under året som har gått så är jag väl mest nöjd med att vi har haft en del projekt som har varit i skarpt läge mot kund. Och det är ju väldigt intressant, för det är ju mer branschbaserat och vad kunden vill ha och hur man jobbar. Och att vi har jobbat mycket i team, att vi har jobbat agilt och turats om man var Scrum Master. Så det känns ju väldigt branschnära och det är jag väldigt nöjd med att få testat på. Det som har varit utmanande är väl att det är en ganska kort utbildning med mycket man ska lära sig. Och effekten av det blir att det är ganska korta deadlines. Och då är det lätt att man faller in i sina gamla roller med det man kan bäst. Jag faller ju lätt in i projektledarbiten och även där man sätter deadlines, också UI-biten. För det är någonting som jag har jobbat med själv. Jag har drivit långa egna projekt inom design. Så det känns som hemma och det är ju en trygghet och jag är också nyfiken på mycket mer. Om man skulle gett mig själv något råd nu till mig själv för 1,5 år sedan, så hade det väl varit att bara kör. Det blir bra. Det finns jobb och det finns många olika inriktningar. Och det finns mycket människor som är väldigt hjälpsamma. Och det finns stora kontaktnät. Både i LinkedIn och det finns mycket event att gå på. Och lägg tid på det också. Så att det tror jag är en bra grej som har gjort, att köra skolan och också hänga med klassen, för det är ju framtida kontaktnätet. Det kommer bli bra, hade jag sagt. Efter utbildningen så skulle jag vilja jobba som konsult. Jag tror att jag hade kunnat lära mig mycket om jag jobbar som konsult på ett större konsultbolag. Eftersom UX är så pass brett så känner jag att första tiden efter skolan blir ju någon slags fortsatt lärning.
det är för att man har körkort så är man inte grym på att köra bil med en gång, utan det är ju fortfarande en inlärningskurva. Och jag tänker att om jag är konsult så kan jag lära mig av andra som kanske inte har jobbat jättelänge men kommer med andra insikter, och de som har jobbat längre kan komma med tips och feedback, och ja, så kanske det finns några som är specialister inom research eller någonting, då kan man lära sig mer där. Så att det är väl första steget efter utbildningen, så är det jag tänker. När det gäller inriktning så är jag väldigt nyfiken på många olika. Jag är nyfiken på både medtech och jobba med barninriktade spel och utbildningar, och jag är väldigt nyfiken på mycket. Så det finns egentligen ingenting jag inte vill jobba med i dagsläget. En typisk arbetsdag för mig 2027 är väl lite beroende på om jag jobbar som, jag tänker antingen konsult eller jobba på ett produktbolag. Och jag tänker att man kan jobba både remote och på plats. Så jag tänker att jag börjar med en stand-up med övriga teamet för att kolla hur läget ligger till. Och kanske bolla lite med kunden. Kanske pitcha någon idé. Eller någonting vi har gjort sen igår eller förra veckan. Kanske är dags för lite användbarhetstester, vilket är väldigt roligt. Och stämma av lite med teamet under dagen. Sen kanske ha något, det är mycket möten och det är väldigt roligt också. Så ja, så tänker jag. Svårt att se det framför sig riktigt, men